Sedan, hur kommer det sig att ingen dör i våra mina? Just det, för vi har garanterat att få igång pointsen utöver allt annat. 2002 är ingen idé. Vi har ju dock gått över till 2001 nu, så frågan är om fabrikerna skulle kunna fungera lite bättre på det här nu. Jag menar, vi har 50% rabatt på den här. Factory output. Oj, och 5% mer fabriker i varje state. Det blir helt perfekt. Det ser ut som vi har en stor armé här, men det är bara 7 personer. Jag vet, vi har faktiskt anställt 2 stycken. Jag gick nästan... Vi gick över budgeten med 800% i vår försvarsbudget. Oh my god, tänk om du kunde tillämpa lite ekonomisk... alternativ du kunde välja här, så du kunde styra ekonomin bättre. Dock så är det här spelet mer fokus på självaste krigsföringen än att styra ekonomin och sånt i landet. Eller produktion av krigsföringen, men de gick lite hand i hand. Precis som Crusader Kings är ju designat för att ta över världen. Det är ju mer utnyttja och manipulera människor strategy. Mm, fina grejer. Nu har vi ju frågan här, ska vi bygga civilian factories? Jag vill ha den, men jag orkar inte dra igenom den här grejen. Education reform, är det smutsig eller? Det är dock väldigt bra, någonting vi borde ha. Funktionalism can create factions. Ooh. Sensory reform. Det där bryr vi oss inte. Vi kan alltså, järntvätterfolk, det blir helt perfekt. Men jag tror nog att vi behöver lite mer military factories för att få igång den här lilla industrin. Vi kommer ha 2 fabriker, vi kommer överproducera vapen i Sverige. Vi kommer inte producera 1 luftpistol om året. Vi kommer producera 1,5. Var 10:e dekal. Ge mig det här night vision. Vi drar igång med mer decryption. Trots att vi har så lite points så börjar vi komma ikapp lite. Du, vi drar ännu mer i industrin här. Få igång industrin. Industrin är den största inkomstkällan i varje nation som börjar på Sverige och slutar på... Jag var tvungen att tänka hur det slutar där. Jag visste, jag höll inte koll riktigt på var det började. Det var ganska idiotiskt faktiskt av mig. My god, jag borde verkligen göra ett vikingmod till det här. Tänk om bara vara fantastiska vikinger. Och då menar jag inte att säga att jag gör sån här, det är 900-800-talet här och vikinger plunder. Utan jag straight up gör det här som är bara att hela Sverige kan bara endast använda yxor. Och knivar och båtar och hjälmer. Sverige kommer troligtvis dö väldigt fort. Men idén bara att det kommer en liten tjorvar där, vet du, en vikingbataljon med båtar. Och de ska inte vara på vatten heller, utan det ska vara på land. De ska liksom böra självaste skeppen i näven och slå ner stridsvagnarna med. Och båtarna kommer gå i sönder i för sig på grund av att jorden trä. Men du kan uppgradera dem till plutonium. Det är inte ens ett namn jag tänkte säga, titan. Men sen tänkte jag plutonium. Oh god, skepp utav titan. De kommer också gå i sönder. Men de kommer också gå i sönder. De kommer tänka, hur vikingar kan vi inte bråka med? Så de kommer en bomb och skit ur vårt land. Och jag tror att det är precis så vi kommer göra. På grund av att ni kör med det här jävla att vi ska ha superior firepower. Vad är bättre firepower än härliga kärnvapen och sarbomber? Jag kollade upp det. Om vi släpper en sarbomb på Gotland, sådana som finns idag alltså, då försvinner det ungefär så här mycket. Det blir en krater det. Det är ganska fascinerande. Det är nästan så att vi kan spränga jorden fler gånger om. Vi behöver mer military factories. Vi får ju till och med ett research. Oh god, det är de här grejerna. Det här är en ny grej som inte jag riktigt vet vad det är för någonting. Det där är väldigt bra. Men det här ser lite bättre ut. Construction engineering. Vi får ju lite mer tid. Men det här repair, det behöver vi inte bry oss för allting är trasigt. Och vi behöver inte heller bry oss om att förtrycka folk. Så vi skulle ju kunna klämma in det här så allting fungerar fortare. För det innehåller military factories där, hoppas vi har. Refinery, nuclear, land. För det är ingen military factory där inne. Då vill vi inte ha den här dreten. Hantier, agat, men vi vill inte ha training time heller. Allting är ju jättedåligt. This has no effect. Change intro. Where the situation may affect this. Ja, jo, jag tänker också det. Vad ineffektiva de här är. Det är ingen idé att jag väljer någon för tillfället i så fall. På grund av att vi bygger ju ingenting av det där. Och jag vill inte att vi rekryterar mer människor. Vi driver igång fler civilian factories. Bam! Vänta, det var inte en sån här one way trip va, som vi inte kan ta den andra. Nej, det fungerar helt perfekt. Jag gillar hur det lyser nu så. Det ser ju faktiskt behagligt ut. Jag tyckte allting blinkade som att vi kunde ta mer fokus, men det var bara jag som var dum i huvudet, så ni behöver inte oroa er. Not enough building slots för civilian factories, det finns alltid. Nu har vi mer points här. We no longer get national strength. För det är ju ingen skillnad, för ser ni? Bernadottepartiet är det största i Sverige och det är val nästa år! Oh my god, kan vi sätta igång en större armé redan nu? Jag menar, limited conscript är bra, men jag tror inte vi kan sätta större utan att ha Bernadotte. Nej, titta, det gör ingen skillnad att vi har Bernadotte. Vi måste vara i krig eller högre war tension, och det är ju ingen idé, så jag tror att vi bara sätter igång. Oh my god, vi tappar ju lite, men vi behöver ett fungerande konskript så. 100 000 människor, de kan säkert göra någon form av nötta eller annat. Det betyder att vi faktiskt skulle kunna
Jag tror fan att vi kan göra en ordentlig armé. Vi behöver göra lite mer bilar bara på grund av att vi ligger efter det. Stridsvagnar har vi gjort. Kärnvapen har vi inte gjort än. Men det blir snart faktiskt. Vi skulle kunna göra den här grejen så att det bara är igång. Så att vi kan leka lite coola med våra skepp. Men jag tror fan att vi kan göra de ordentliga brigaderna nu. Bataljon. Som vi säger här att vi lägger in mer infanteri. Vi undrar hur mycket points kostar att lägga till en extra. Det kostar ju 25. Vi kan lägga till en enda. Jag antar att det är bättre än inget alls. Som helst straight up är det så. Jag trodde infanterierna var att de körde här då. Modern tank. Men vad fan är det här? Ja, här har vi bataljonerna. Mechanized infantry. Vi vill inte ha light utan vi köper dem här. Nu har vi dubbelt så många. Och det kommer kosta så många points. Nej! Varför kostar det bara 5? Jag tyckte det stod 25. Ja, just det, på grund av att jag klickade en annan. Jag är dum i huvudet. Nu har vi combat weapon of 10 dock. Jag tycker att det ska vara en i 20. Det blir det bästa. Och jag tänker att det bara ska vara infanteri. Men om de här två gör 10, då är det ju basically bättre att vi bara gör så här då och klämmer ut dem så. Då har vi 20. Då har vi en väldigt optimal. Nu kommer vi tappa lite så grejer. Skulle vi kunna klämma in en extra här? Jag menar på grund av att vi kör ju att anti-tank support, support artillery. Vad gör ni här? Ni gör hard attack mycket, men hur mycket har vi i piercing och sånt? Organization som åker ner, och det är ju någonting air attack. Ja, det hade ju varit väldigt bra faktiskt. Det är någonting jag tänker på senare här. Logistik, supply consumption. Den är ju väldigt bra på grund av att... Men vi kommer nog inte behöva bry oss riktigt om den, på grund av vi kommer inte ha riktiga arméer för att bry oss om det. Vi har ju redan sådana här hospital och sånt. Reliance är nog... Varför går den minus 11 först och sen plus 25? Jag menar, då får de här mer pålitliga. Hur pålitliga är de här för tillfället? Det ska jag nog kolla. Jag vill veta exakt hur pålitliga de här är. Om vi ska göra någon fantastisk hemsk brigad här. Det är generation nummer 2. Det vill säga det här. Om vi klickar här så kan vi väl se hur pålitliga det är. Det får vi inte göra. Om vi går in här då. Nu tar jag säkert fel väg som vanligt. Men nu ska jag fan hålla koll på vad fan vi håller på med här nu. Där heter vi dig. Reliance. Som vi sätter igång den här så kommer vi få en av de mest pålitliga. Och på grund av att alla kör med de här så är det väldigt viktigt. Vi är väldigt förlitade på att det ska fungera. Vi tappar lite piercing och så sätter vi in support artillery i det här. Vi kommer dock bara kunna ha den här. Vi skulle lägga till en till, men vi har inte points för dem för tillfället. Så vi får save it som det här. Så nu blir våra brigader lite bättre. Sen ska vi göra en pansarbataljon. Men i och för sig, vi har ju artilleriet som en egen armé. Som vi också ska göra stora. Så vi behöver stridsvagnar. Vi har artilleriet. Och sen har vi mechanized. Så har vi dem som alla tre. Jävlar vad den här stolen har gått i sönder. Fucking hell. Oh my god, hela lädret har slitit sönder på den här. Så artilleriregementet, stridsvagn och mechanized. Det är nog det som kommer fungera bäst. Det blir nog, vänta, det blir helt fantastiskt bra plan. Nu är det bara att, är det någonting vi miss här? Oj gud, vi saknar light artillery och sånt. Det är på grund av att vi tränar dem. Men vi skiter i light artillery för de kommer ju faktiskt inte använda i självaste krigandet. Men vi kan använda de nya fabrikerna på att producera självaste artilleriet här. För det var straight up artilleri ni bara behövde, va? Ja. För de kommer vi använda. Så vi drämmer igång där, döder en där och så har vi det så. Vi kan till och med flotta upp dig så att vi har det lite mer symmetriskt med varandra. Fabriken fortsätter där. 9-11 hände, det betyder att USA kommer börja investera en jävla massa pengar i att mörda folk. Och sen om det är rätt folk, det känner vi inte till då. För George Bush är ju inte känd som den mest fantastiska... smarta individen. Så, nu har vi den igång här. Bernadotte, du måste vinna valet innan vi hoppar på Finland. Vi har ju börjat bygga upp trupperna bättre nu, men vi kommer behöva lite mer points. Vi kommer behöva mycket mer points, men det växer i alla fall. Och på grund av att det gjorts här så kommer det växa mycket snabbare. Vi rycker ut många där, men vi får sammanlagt 20 stycken mer soldater i månaden. Goddammit, det är väldigt dåligt, men det är någonting i alla fall. Det skulle vara jättebra ju faktiskt om vi kunde... Åh god, det skulle ju rekrytera mer människor. Faction bryr vi oss inte överhuvudtaget. Jo, vi kommer nog behöva en faction, men jag menar om vi skulle kunna lyckas lura in norsken i det här. Det här är ju en bra spirit i alla fall som kommer att förbättra nationen. Fabrikerna kommer ju hålla igång så här och stäcka upp sig själva så vi får dem mycket snabbare snabbt fungerande. Det har försvunnit några här på grund av fler har väl gått till självaste... Här, consumer goods. Två blir tradade och sådär, och det är 45. Vänta, är inte det här fel egentligen? Så ni ska ha 9 stycken, men vi har inte 9 kvar. 2 stycken går bort där, vi har ju bara 4.
Det där är väldigt märkligt. Jag vet inte riktigt hur det där fungerar. Det där går ju inte ihop. Ja, just det, vi har ju bara 11 stycken. Men varför require ni då 9? Ja, just det, det räknar alla fabriker totalt. Ja, just det, så du måste ha ett väldigt bra balanserat. Det var så här de räknade. Jag som lite död. Modern heavy equipment. We no longer have path of order. Nej, nu behöver vi ingen ordning i landet. Nu kan ni tända hjälp på vad ni vill igen. För det är ingen som bryr sig. Speciellt inte jag som styr landet snart. Gud, det är roligt att de låter mig påverka all teknologi och sånt. Utan att jag faktiskt har någon makt i landet. Det är lite som att de förväntar sig att det kommer gå dåligt. Bättre artilleri. Oh, ja, men det finns ju bättre vapen här också till år 2002. Soft attack. Och titta, allting gör mer damage. Och du tar bara ett... Ja, det, oh, ungefär ett halvår. Lite mer än ett halvår. Oh, ja, nej, vad fan säger jag? Du är ju mindre ett halvår. Kan de här arméerna bli färdigtränade och får vi in tillräckligt med folk i det här? Är det här equipment? Vi har AK-4B. Men väldigt lite HP, men inte väldigt bra. Det är fighting strength i och för sig. Bara ni fortsätter att träna. Jag hoppas att du får någon rank med den här, din jävla träningsminister. Ja, vi satte väl på aggressiv, för jag är säker på att någon sitter och skriker på att jag gör det. Men sist jag kollade så gör inte det någon skillnad överhuvudtaget. Men I could be a really big bonobo. Det tar sån här tid, vet du. Nu är det hela världen har integrerat för att bli bra och hälsosamt. Då måste vi ta... Ja, det tar ju inte lika lång tid att bli ett ont hemskt land som det tar att bli ett snällt land. Det är mycket lättare att riva ner än vad det bygger upp. Det vet ni ju ifall ni någonsin har byggt ett hus av klosser och så kommer en lillebror in och slår ner. Åh, oh, gud, vad för jävligt det är. Men det roliga är att det var jag som var lillebror och jävlar vad den jag fick. Jävlar vad min storebror hatade mig. Det var det jag fick min tidiga sadism ifrån. Och bli ett riktigt ont svin. Precis som ni behöver mig. Jag är inte svinet ni behöver. Jag är svinet ni förtjänar. My god, det händer ingenting. Jag får abstinens. Putin, kan inte du invadera något land? Jag vet att du vill. Erkänn det, Putin, att du är sugen på det. Det var ett väldigt fint klassfoto du har det. Popular figurehead. Så ni menar att om du är ledaren så får du plus 15 unity. Och så har vi det där partiet, men du verkar inte stärka någonting. Vad händer om jag booster part? Hur mycket kostar det att boosta? Det är ju för fan billigt. Jag skulle ju i och för sig kunna boosta så ett annat parti vinner i Ryssland. Så Putin bara, varför jag skulle styra det här? Det enda som behövdes var att ett annat land skulle jävlas med Ryssland. Precis som Ryssland jävlas med alla andra. Men kunde ha trott att deras största svaghet var deras största starkhet. Fan vad points går in långsamt. Du med i NATO? Ja, det är. Fan vet du, ni är för många i NATO. Vad fan, ditt huvud ser ut som en banan. Jag tänker inte ifrågasätta det. Islänningen vet säkert hur det fungerar med olika former av ansiktsuttryck. Artilleri kommer att förbi... Vi kan ju göra så att det blir starkare också, men det här är anti-air upgrade. Men du really want anti-air upgrade? Jag menar, vad annars kan vi göra? Jo, vi kan ju säga att det går mer militära grejer här. Mer damage på vårt infanteri som fortfarande är mindre än dem. Vilka är mer inte med i NATO? Vi har ju hela de här baltiska länderna, så vi skulle ju kunna göra lite Karolinska imperiumet här. Om vi inte bara känner för att smyga in här. Men jag tycker att vi definitivt ska försöka fabricate a claim och sånt. Ja, ni hade tydligen ingen ledare. Inte ni heller. Nej, men jävlar! Han hade hot på sig! Nej, den människan får min röst direkt. Det är ju för dåligt! Tipset! Vi behöver lite White Knights här i Nigeria, känner jag. Ingen ledare. Han såg inte pålitlig ut. Han såg ju inte heller pålitlig ut. Är det kommunistiskt här? Det är socialdemokratiskt, men han ser inte pålitlig ut. Anglo-Somalia. Här har vi någon jävlar. Är det inte han som låst in Mandela eller jag dör i huvud eller? Eller vänta, jag kommer inte riktigt ihåg den studien. Jag blir alltid förvirrad på grund av att det är så många förkortningar på allting så det hänger inte, okay, hänger inte med. Vi har ju den där stora gruvan där som vi får massa guld ifrån i för sig så vi skulle kunna sno. Du är inte med United Nations. Jag menar att göra en havsattack rakt in här hade ju varit helt fantastiskt. Men hur fan gör vi en attack så långt ifrån Sverige? Jag menar, vi kommer ju behöva så jävla med naval dominance, men det hade ju varit värt att bygga upp ett imperium på andra sidan jorden. Jag tycker faktiskt att det är exakt vad vi kommer göra efter Finland. Vi kommer dock behöva lite mer ubåter. Men det kanske vi börjar vinna åsikt om det. Åh, ska vi bara nöta rakt ner på den där? Vi drömmer igång här. Mer political power betyder att vi kan få igång ekonomin mer och kanske rekrytera mer människor som kan dö. Det värsta är att Finland har fortfarande mer soldater än oss. Och de har ju för fan mindre befolkning. Tror du inte att jag vet den idén? Vi borde ändra så att vi tar in, på grund av att vi kommer få massa unity, på grund av att vi har den här.
fast, så kommer vi öka med 0,20 i unity hela tiden. Så när den kommer upp till max så blir det helt perfekt. Sen tycker jag att vi öppnar gränsen helt och hållet där. Och lyssna på varför det är, för jag tror att det är en bra idé. För unity kommer inte gå ner där, men vi kommer få en massa mer folk. Vi kommer istället för att gå back 75% så kommer vi få in mer folk. Och då kan vi få fler folk som kan döda. För en gångs skull så kan vi faktiskt öka människor. Det kommer ta lite mer fabriker, men vi får en liten fin buff av research time. Men det här kommer vi göra så vi får in mer research. Och så kommer vi också se till att vi får den här jävla babyboomen med att göra den där reformen senare. För god vad vi behöver få mer. Ni är helt medvetna om att det är inte 20 stycken i månaden nu. Det är 18 stycken i månaden nu som går med i armén. Ni är medvetna om det, va? Vi ligger väldigt dåligt till här. Vi behöver allting som kan hända. Det bästa är ju om vi skjuter sönder de andra länderna, så de flyr från de andra länderna bara för att komma hit och kolla på Melodifestivalen. Det blir helt fantastiskt, för då får vi ju mer som kan slå ner dem. Long live the monarchy. Ja, det här ser ju ut som... Jag är väldigt säker på att det där är i Sverige. Political will change. Bernadotte becomes a ruling party. Public election will not be held. Gets events coup in Sweden. Coup in Sweden. Åh, alla älskar Bernadotte. Den lortig jävla förluren. Får jag se den? Vad fan, det finns ingen foto på hon. Men, vill ni mäta? Jag gillar att de har lagt till det. Enemy of Russia. What the fuck? Han är enemy of Russia. Ja, det har de ju inte fel i. Putin, är du grinig på mig nu eller? Enemy of Russia, vi har inte vår knug. Det här är ju en skam. Varför gör det så här mot oss? Jag som litade på vår knug. Så nu har vi fått igenom lite government reforms. Vi har inte tillräckligt med points för att få super low taxes. Jag vill verkligen ha det för, jag menar, research time. Men consumer goods, det kan vi ju leva med lite grann, alltså så länge vi fortsätter göra civilian factories. Det finns inga riktiga ministerier vi skulle kunna behöva förutom typ de här tre stycken. Men jag menar det är civilian factories. I och för sig så bygger vi många, men vem fan bryr sig? Trade deal opinion, improved relations, all good. Undrar vi skulle kunna bli kompis med Ryssland. Det här är också en sån här research time, men vi har ju ingen användning i de här för tillfället. Dock den här jävlen som gjorde pointsen. Han gör jävligt mycket nötta. Det är ju någonting jag kan garantera. Har vi någon mer som kan göra så nötta? För ni gör väl bara mer damage. Ja, det är straight up ni gör. Så jag tycker att vi sparar in mer points så att vi kan säkert skattra. Sen öppnar vi den här gränsen. Consumer goods factories är jättebra. Sen kan vi göra lite mer minister. Det här gör lite mer folk. Och här kan vi göra propaganda. Inte birth control. Vi vill göra tvärtom. Så att vi får att vi ökar i befolkningen. Vi får ju ge bort mer fabriker, men vi behöver mer folk. Factions behöver vi inte bry oss överhuvudtaget, men vi skulle kunna göra en rolig faction. Jag tycker faktiskt att vi gör så här, att ni skriver hörde BK, och sen efter det så skriver ni exakt vad vi ska döpa factionen till. Det kan nog bli helt perfekt, för då kan vi göra det tillsammans. Så säger vi att om 16 avsnitt så gör vi en faction. Ja, det låter helt underbart. Ja, det gör ingen skillnad. Bernadotte kommer vinna allting ändå. Ni kan bara försöka få tillbaka den politiska makten. Ser ni inte Bernadotte, antingen så har han skaffat afro, eller så bär han en väldigt fin hatt. Och sist jag kollade på vår kära monark så tror jag ju faktiskt att han har skaffat ett afro. Det verkar som någonting han skulle kunna göra på sin fritid. Och ja, ännu bättre militärer. Integrated support. Oh god. Line artillery, rate of recovery, soft attack. Alltså vi har ju på den formen här faktiskt artilleriet. Men samtidigt så kommer vi att support companies. Vi kommer ju ha det här inne i militären också. Vad säger vi? Support companies, fuck that. Vi har line artillery. Det blir bättre, vi kommer ju ha separata line artilleries. Artilleriet håller på att fortfarande utvecklas. Ni gör ingen nötter överhuvudtaget. Vi kan ju faktiskt börja gräva ett hål i backen. Bättre sjukhus, bättre logistik, bättre mekaniker. Det är ju precis vad vi behöver då allting kommer att vara motordrevet. Har vi pointsen än? Exakt hur mycket behövde vi för att göra den här? 300 points för very low taxes. Oh god, hur många consumer factories det kommer göra. Men då sätter vi egentligen här på, oh god, hur många fabriker har vi ens igång nu? Det är fortfarande två, det är lite snårt, men det går framåt. Ni behöver inte oroa er. En dag så kommer det fika, titt vet du. High commander, ship designer, chief of army. Vad fan skulle vi ha för någon chief of army? Varför får vi inte ens välja en tank design? Varför lyser inte den? Är för att vi inte producerar några stridsvagnar? Country is China. What? What? Ja, vi har inga egna stridsvagnar, så vi måste bli kompis med länder för att få köpa in deras stridsvagnar.
Vad med den jävla lirare då? Aldrig jag ska köpa in era jävla stridsvagnar. Då kör vi fan heller utan. Det ska vara fin, hedlig. Vad har vi för ordentlig stridsdesigner i Sverige? Oh, vänta, jag kommer inte på någon. Det kanske därför vi inte har några. Men vi har fan vår fin i flygplan här. Det måste för fan ha heavy. Varför har vi helt vanlig här då? Varför hade du inte på någon annan? Vi kan ju ha vår jävla Gripen här, Scania. Och vi kan ju bygga lastbilar. Vi behöver inga stridsvagnar. Vi får ju både Volvo och göra sin jävla lastbilar. De är ju i och för sig stridsvagnar. Jag menar, du behöver ju inga bromsar på en lastbil från Volvo.